Hej och välkommen till äventyret med mig, The Missing Gamer. Och det här är första episoden på det, så det ska bli kul. Och det håller på att bli natt, så nu ska jag slåss mot den här elaka. Så. Först så behöver vi crafta mer. Ja, vi behöver mer sånt här. Sådär. Om det kunde finnas mer mat, liksom. Det hade varit grymt. Om det hade funnits där, mer mat. Perfekt. Ja, jag ska försöka hitta någonting. Något bra. Kom igen. Nej, så enkelt. En till zombie. Aj. Sluta. Fy zombie. I mean it. Snälla, får du stanna? Jag ber dig. Stanna. Tack för. Problemet är att jag behöver hitta två till. Sen har jag skapat en säng. Och då kan jag sova bort natten och det är mycket tryggare än att gå i mörker och hej zombie. Ja, nu är jag både pilare. Ja, inte pilare. Kom igen, kom igen. Där. Vänta lite så. En potatis. Vi måste äta en potatis. Sen äter vi ett äpple. Sen kan vi äta lite mer. Så där.
Nej, förlåt. Nej, vänta. Fel. Ja, mitt liv måste bara öka. Det är farligt typ på natten när man inte har något typ. Ja, men jag kan visa med en grej. Nu har jag gjort lite favoritskins här. Så. Sådär. En häxa där, och jag vill inte träffa på en häxa. Då åker ju mitt liv ner, kan man säga. Creeper, hej. Jag vill inte slåss mot dig. Jag vill inte bli sprängd. Vad jag gillar inte med när man är uppdring på Xbox, det är ju att det finns häxor. Det är enkla skett. Det är varför jag inte gillar det, det är bara för att, och de kastar ju sömnpilar, eller inte sömnpilar, men nu vet jag inte vad jag snackar om själv, alltså. Jag menar, de kastar sådana dödliga pilar, ja. De är ganska. Tack för att du hjälpte en hjälpte mig en väg ner. Det var jag tänkte säga. Sådär. Man kan vara med. Jag vet att jag har typ fullt, men. Inte här då. Kom igen. Mer järn, det är bra. Om man samlar upp lite av järn, då liksom, så kan man få lite. Vad jag är ute efter nu, det är typ, nu är det väl, ja, bättre verktyg. Och sen tror jag, sen tror jag att det är, ja, man behöver ju självklart en rustning. Sådär. Nu har jag 9 stycken. Ja, eller jag får ju mer nu. Fjorton. Så, alltså nu har jag 14 igen. För mig är det jättelätt att hitta järn. Man säger som att vi värmer lite
järn. Och plus att vi drar en till. Trapporna kan man använda. Så då har vi, då får vi extra mycket. Då får vi ungefär 35. Nej, 4. Jag var ganska nära, men den kom på att det blev inte den. Jag tror det skulle bli. Ja, noll på att fixa järn. Jag ska säga här. Tre. Fyra, fem. Sex. Ja, när de här är slut då ska jag använda mitt järn då. Så där, nu kan man använda det. Så. Det är inte behöver. Ja. Jag behöver 24 totalt för att få ett helt just allt det här. Så det kommer ta lite. Nej, det kommer inte ta tid, men det kommer allt för att ta en stund. Okej, den vill att jag ska plocka bort så. Så där ja. Vi säger att vi plockar ner den. Jag måste använda spaden nu. Så där, tack. För jag var tvungen att använda den nu. Och det var plötsligt att det var nöt. Eller det var typ en nödgrej då. Sen när jag har 24, då kan jag, då har jag gjort en hel röstning. Och då har jag klarat mig rätt så bra. Okej, vi... hej, varför fick inte du mig? Som tur så har jag mat som jag kan äta, medan jag... vad säger som att vi fixar det? Gravel, I'm not here. Eller jag har ingen annan mening för det. Ska vi se här. Ja, tack i alla fall för att ni har kollat på
Ja, på äventyret då, som jag skapade nyss, så hörs vi i del två av äventyret. Så syns vi då, så får ni prenumerera och gilla och kommentera på den här videon, så hörs vi i nästa avsnitt. Så hörs vi då. Hej då!